heter Malin och jag är 37 år. Jag bor tillsammans med min man och mina 3 små barn full tid på en segelbåt i Medelhavet. Just nu befinner vi oss i Italien med planer på att segla jorden runt. Eller ja, vi får i alla fall se vart vi hamnar, men det känns rätt så coolt att vi kan om vi vill. För vi har skapat oss möjligheterna till det här livet. Och idag tänkte jag berätta om hur vi har gjort och hur vi har hamnat här. Och jag hoppas att det kan inspirera dig på ett eller annat sätt. Så häng med så berättar jag mer. Vi var en helt vanlig familj. Vi bodde i en villa utanför Västerås. Jag och Niklas jobbade heltid och hade barnen på förskola från tidig morgon till sen eftermiddag. Och vi trivdes bra med det livet. För oss innebär det att vi var mycket hemma. Barnen är små och det tog lite på vår energi också såklart. Det här småbarnsåren som alla känner till som är ganska tuffa. Så vi funderade också väldigt mycket på vad som gav energi och försökte hitta energitjuvar i det här. För att vi kände att vi behövde fundera på hur vi kunde maximera vår energi i och med att vi redan hade ganska så mycket saker som tog vår energi i form av våra barn. De gav ju oss självklart också massa energi, men jag tror ni förstår vad jag menar. Så under den här perioden så pratade jag och Niklas väldigt mycket om energier. Och vi gjorde justeringar i vilka vi umgicks med. Vi valde aktivt vilka vi ville spendera mycket av vår tid med. Och aktivt också valde vilka vi kanske inte ville lägga så mycket tid med. Och det här hjälpte oss. Det gjorde att vi hade mer energi och mer tid med varandra. Och med dem vi tycker om. Jag har de senaste åren bytt jobb kanske varannat år. Och jag har haft lite utmaningar just med det här med energi. Jag har känt att jag inte har varit på rätt ställe. Jag har haft svårt att hitta en arbetsgivare som har uppskattat mig för den jag är. Sett mina egenskaper och där jag har fått energi. Jag har ofta kommit hem ganska slut på energi från jobbet. Så att jag funderade även på energibiten i mitt yrke. För jag lägger väldigt mycket tid på jobbet. Mycket av min vakna tid är mina arbetskamrater. Så jag tog ett penna och papper, skrev ner namnen på de personerna som jag umgås med mest på jobbet. Och sen skrev jag deras egenskaper. Positiva och kanske lite negativa. Vad är det de här personerna har för egenskaper? Och vad är det jag har kopierat? För jag insåg ju här att man blir lite som man umgås. Jag kopierar vissa saker och när jag såg det på ett papper framför mig så var det så tydligt för mig att nej, det här är inte bra. Hur jäkla bra jag än är på mitt jobb, hur mycket jag presterar, hur mycket förändring jag får till, så har jag kopierat ledaregenskaper från de här personerna som jag skrev ner, som jag inte var stolt över, som jag inte kunde stå bakom till 100%. Och det var dags för mig att göra en förändring. Så för mig var det viktigt och tydligt att kunna skriva ner de här sakerna. Det var först då jag fattade på riktigt att nu är det dags för mig att göra en förändring. Och tankar om att starta eget kom. Och jag hade personer i min omkrets som hade startat eget, så jag kunde bolla med de personerna. Och det lockade lite att kunna få vara min egen chef. Att själv kunna bestämma och helt enkelt bestämma vad jag vill göra med min tid. Vilka uppdrag jag vill ta och hur jag ska forma min arbetsvardag. Vi är också ovanliga på ett sätt. Kanske för att vi är lite om oss och kring oss med vår ekonomi. Jag har alltid haft ekonomi som ett intresse. Och det kommer nog såklart från min uppväxt och mina föräldrar. Men tack vare det så har jag och Niklas kunnat spara 50% av våra inkomster. Och vi har inte haft några mastodontlöner, utan det handlar mer om att vi har kapat på utgifterna utan att minska på våran levnadsstandard. Och det tror jag är lite unikt för oss. Jag har alltid funderat på barnens kläder och handlat väldigt mycket begagnat till dem. Jag tror att
jag har nog inte köpt ett enda nytt klädesplagg, ytterplagg till något av barnen, utan jag har alltid gått på loppisar och försökt vara proaktiv och tänka att men nästa år då behöver Nils den här storleken i vinteroverall exempelvis, och se till att vi har den hemma. Och det här har sparat oss jättemycket pengar och gjort det som sagt möjligt för oss att lägga undan 50% av våra inkomster. Vi har inte haft jättedyra hobbys. Vi har gillat att vara hemma. Och att hemma kostar inte jättemycket mer pengar än de fasta utgifterna vi redan har. Och när vi seglar, som vi också tyckt om att göra på somrarna, så har vi ju lagat mycket mat på båten och badat och upptäckt nya platser. Inte heller en jättedyr hobby, förutom båten då, som kanske kostar lite att köpa. Men det har vi sett som en investering. Vi har gillat skidsemester i och för sig, och det kostar ju lite. Men någonting ska man väl ha som man får unna sig, eller hur? Men generellt så har vi spenderat väldigt mycket tid hemma. Vi har lagt tid och pengar på vårt hus att renovera det, så att vi trivs väldigt bra och har gillat att vara tillsammans hemma. Så vi har inte känt något behov av att vi behöver åka på några andra dyra semester någonstans, utan vi har hittat det som vi tycker om och det som vi gillar. Och det är att vara tillsammans och att vara ute i naturen. Och det behöver inte kosta så mycket. Däremot så har vi gillat restaurangbesök och att gå ut och äta gott. För vi tycker matlagning är väldigt intressant och trevligt. Så det är en sak som vi har unnat oss också. Vi gillar ju som sagt skidåkning, och jag minns hur vi satt i en hyrd fjällstuga i Lofsdalen 2021. Och barnen hade somnat och jag och Niklas satt och pratade om meningen med livet. Och vi funderade på om även vi skulle köpa en fjällstuga, för vi gillar ju skidåkning. Men när vi räknade på det så kom vi ganska snabbt fram till att 1, 2, 3, 4, max 5 skidveckor kan vi få till. Så som vårt liv ser ut just nu. Och det kändes inte som att det var den bästa investeringen för våra pengar att lägga då, om vi bara kunde nyttja den 5 veckor. För på sommaren så gillar vi som sagt att göra andra saker. Och så vi kom ganska snabbt fram till att men vi ska nog inte köpa en fjällstuga, det är nog inte vår grej. Men vi är fortfarande lite sugna, men vad är vår grej då? Vad är det vi vill göra med livet? Vad är vår grej? Så någon kväll senare så sa vi att om vi istället köper ett boende i exempelvis Italien, där vi har 1 timme till skidort och 1 timme till badort, då kan vi få mer tid i det här boendet. Det kanske kan bli 10 veckor som vi kan spendera. 5 sommarveckor och 5 vinterveckor. Och det sa vi, men det kanske vore något. Så vi började kika lite på olika boendealternativ här i Italien. Vi höll på ett tag fram och tillbaka några månader och funderade och kikade på vad det kostar och om vi skulle hitta någonting som passade oss. Men sen en dag så kom Niklas till mig och hade fått en ny idé. Han sa, men hörru Malin, vad händer om vi köper en segelbåt i Medelhavet? Och om vi flyttar in på den, då har vi vårt hus med oss överallt. Vi kan åka till badorter, vi kan åka till skidorter och vi åker till nya platser. Och vi bestämmer vart vårt hus, då segelbåten, ska befinna sig. Och den här idén, den gick vi igång på båda två. Vi kände att det här är nog våran grej. Så vi började räkna på det ekonomiska. Vad skulle det kosta för oss att köpa en segelbåt i Medelhavet? Vi räknade också först på vad skulle det kosta att hyra en segelbåt som ett första steg i att prova på den här drömmen, för att se att alla i familjen gillade det och skulle klara av det livet. Så vi insåg ju att den här drömmen som vi hade kommit på, det är kanske inte den billigaste drömmen. Men kanske inte den dyraste heller i och för sig. Men vi behövde ha koll på pengarna. Så jag gjorde ett Excel-ark och vi samlade alla våra tillgångar. Och gjorde ett antagande i vilken procentsats som vi tror att de olika tillgångarna kommer att ge avkastning, öka i värde på 1 år. Och sen då kunde jag räkna fram om hur många år har vi den summa pengar som vi behöver för att enbart leva på avkastningen. För oss så var det då kanske 7-10 år. Så om 7-10 år så skulle vi kunna ge oss av och bara leva på avkastningen.
Men 7 till 10 år känns ju både nära och långt bort. Kan hända jättemycket på 10 års tid. Tänk om vi inte ens kan göra det om 10 år. Vi kanske har fått någon skada eller vi har kommit på någonting annat eller vi bara skjuter det på framtiden. Och omvärldsläget var inte helt 100 heller. Det var lite orosmoment som hände i världen. Så att vi kände att vi skulle ju vilja göra det här nu. Finns det någon möjlighet till att göra det här nu och inte skjuta det på framtiden om 10 år? Och vi hade ju lagt in huset som en tillgång där. Så att vi lekte med tanken att vad händer om vi säljer huset? Så då såg vi att säljer vi huset så kan vi investera de pengarna som tidigare var låsta i huset i en fond eller en aktie. Vi investerar dem helt enkelt och ger oss en avkastning istället för att huset ska vara en kostnad. För när vi tidigare räknade på att behålla huset så var det ju en kostnad. Det är ju räntor som ska betalas på lånet, det är samfällighetsavgifter och sopavgifter och snöröjning och annat som kostar oss pengar. Så då var det ganska häftigt för oss när vi såg att vi kan ju ge oss iväg nu. Och då hade det mognat för oss. Det som tidigare kanske inte alls var aktuellt för huset ville vi ha kvar. Men nu kände vi om det står mellan att kunna göra det nu eller att göra det om 10 år. Då är det värt att sälja huset. För ett hus är en sak, en pryl. Det är någonting vi kan köpa tillbaka. Upplevelser med barnen och familjen, det är här och nu. Det vet vi inte om vi kan få tillbaka. Så då bestämde vi oss, nu kör vi. Vi var supertaggade. Det här var någonting vi hade tänkt på länge. Vi hade processat och arbetat med. Så att för oss var det mycket energi som fanns. Som vi nu kunde lägga på själva planeringen. På att få det här. Att få det gjort. Få genomföra det. Och det var allt från att sälja hus. Sälja vår tidigare båt som vi hade i Sverige. Sälja alla prylar. Bilar. Och också då fokusera på vårt nya hem, vår nya båt och allt som behövdes till det. Jag och Niklas bestämde oss ganska tidigt för att vi delar upp det ansvaret. Så att jag har vissa bitar och han har andra bitar. För att göra allt tillsammans, den tiden har vi inte och den energin har vi inte heller. Utan vi behöver ha olika ansvarsområden. Mitt ansvarsområde var att göra sig av med alla prylar, sälja huset, bilar och allt vägde. Jag hade i Excel-arket när jag räknade på det här satt att jag tror vi har ungefär 30 000 i prylar som vi äger. Och jag planerade försäljningen av våra prylar ganska väl. På våren när utemöblerna ska fram och alla är sugna på det, då sålde jag våra utemöbler. På vintern innan sportlovet då sålde jag skidutrustning. Och när jag sen summerade allt som vi hade sålt under de här åren när vi försökte göra oss av med prylar, så var det ungefär 300 000 som jag sålde för och inte 30 000 som jag först trodde. Så det var en ganska ordentligt mycket mer än vad jag hade räknat med. Det har inte varit en spikrak väg framåt. Vi har alltid varit om oss och kring oss med ekonomin. Vi har bytt låneinstitut flera gånger. Så vi har haft vårt huslån på flera olika banker för att jaga bästa räntan. Vi har också bytt olika högräntekonton för att se vart vi kan placera vår buffert. Vi har också bytt ställen där vi har våra fonder och aktier placerade. När vi kom till en viss summa i investerat kapital så vågade vi ta mer och mer risker. Så vi köpte aktier i ett onoterat bolag. Gick jättebra till en början. Tills vi sen fick reda på att de helt och hållet lurade oss på pengar. Så vi förlorade 100 000 bara sådär. Men det var inte, det är klart att det var tufft och tråkigt. Men det var också en medveten risk. Med risker så, det är en risk som sagt att investera i onoterat och vi visste om det. Vi har också funderat väldigt mycket på hur vi ska investera våra pengar. Och exempelvis så har det varit både högkonjunktur och lågkonjunktur. Och när räntorna gick upp så funderade vi på, är det fortfarande lägligt för oss att lägga 50% av våra pengar, våra inkomster och investera dem? Eller ska vi istället försöka beta av huslånet? Och
vi kom fram till att vi betar av huslånet. För låt säga att huslånet går upp till 4% ränta och att ha pengarna investerade skulle ge oss 2,5%. Då är det ju en förlust att investera pengarna istället för att beta av lånet. Så under en period så bestämde vi oss för att beta av lånet istället. Så vi har hela tiden varit medvetna i vår ekonomi, tittat, följt upp och analyserat och förändrat. För att få som sagt bästa avkastning på våra pengar. Så det här är ingenting som bara har skett av sig själv, utan vi har haft ett intresse, ett gediget intresse och lagt väldigt mycket tid på att se till att våra pengar ökar så som vi vill och maximalt ökar då. När man planerar för något sånt här så kanske inte alltid tajmingen är den rätta. Och så var det ju såklart också i vårt fall. Vi ville ju bli av med våran båt som vi hade i Sverige. För vi ville ju få loss de pengarna för att kunna köpa en större båt här nere i Medelhavet. Och när vi la ut båten till försäljning så det var inte jättestort intresse. Så vi fick ganska snabbt gå ner 100 000. Fick ganska mycket visningar, många som ville komma och titta. Men det tog också tid. Vi hade nästan en köpare. De gjorde besiktning och allting och hade sagt att de var intresserade tills de bara snabbt drog sig ur. Så det var många helger som Niklas la på att visa båten för intressenter. Till slut då så fick vi den såld, men som sagt 100 000 under vad vi egentligen ville ha för den. Vi hade väl inte superlycka med huset heller. Det var lågkonjunktur när vi skulle sälja huset. Och vi ville väl egentligen ha 6 miljoner för huset. Men insåg väl att okej, våran smärtgräns är 5,3, men vi hoppades på såklart 6 miljoner. Men för att kunna leva på avkastningen så var 5,3 smärtgränsen. Och det var det vi sa till mäklaren och det var det vi la ut den för. Det kom inte jättemånga på visningen, men vi fick ett skambud efter första visningen på 4,6 miljoner. Och det är liksom, ja, alldeles för lite tyckte vi. Och jag vill bara säga att det var tufft och det har inte varit bara full fart framåt. Allt har gått smärtfritt med ekonomin eller med våra beslut, utan det har varit saker runt omkring som har tagit mycket av vår energi och vi har fått göra om, vi har fått tänka om, vi har fått börja om från början och tänka annorlunda och det har varit en utmaning och en resa. Men till slut då så faktiskt samma budgivare som budade 4,6 köpte sedan huset för 5,3. Så vi lyckades förhandla och var tuffa och vi hade bestämt oss för 5,3. Och det var inte bara att vi hade bestämt oss, utan det var ju så kalkylen gick ihop. Så det gick ju inte för oss att sälja för lägre än 5,3. Vi behövde ju också ha koll på våra utgifter och våra kostnader. Och här grävde jag ner mig i detalj. Kollade en viss tidperiod tillbaka, jag tror det var 6 månader. Och kikade på vad vi har haft för kostnader för att kunna se ett mönster. Och om det är kostnader vi behöver kapa. Men jag såg inte så många mönster i just kostnader vi behövde kapa. Utan för mig hade vi nog alltid haft koll på ekonomin och jag visste vad vi la våra pengar på. Däremot så var det tydligt för mig vad vi inte la våra pengar på. Och att jag inte hade lagt så mycket pengar på mig själv. Mitt mående och att jag skulle vara i nuet och unna mig saker. Jag nämnde ju tidigare att jag har haft lite utmaningar med energi på jobbet och så. Och jag har också haft ryggskott och haft ont. Och det har kanske inte alltid hjälpt mig att jag har varit stressad på jobbet. Och efter det här, när jag såg de här delarna i ekonomin, så bestämde jag mig för att satsa mer på mig själv. Jag gick en kurs i teckning för jag ville utforska min kreativa sida. Och jag köpte även några pass i PT-yoga för jag kände att det var bra för min rygg och mitt ryggskott. Och det fungerade även positivt mot min stress. Så successivt så började jag lägga mer tid på mig själv och kände att det var faktiskt jag värd. Jag såg också när jag hade gått igenom vår ekonomi att vi la pengar på restaurangbesök. Och när jag rannsakade mig själv så visste jag att när vi satt där på restaurangen och åt den här goda middagen, drack det här goda glaset vin som passade till maten, så tänkte jag där och då på kostnaden. Jag tänkte på att det kostar 4 000 kronor, det här är dyrt. Och när jag insåg det här så sa jag till mig själv, nu får jag banne mig bara sluta. Jag måste kunna få njuta i nuet. Jag kan inte bara tänka på pengar hela tiden. Det är ingen njutning i det. Det är inte så jag vill leva mitt liv. Så det var väldigt
bra för mig att göra den här genomlysningen av vår ekonomi. För då fick jag också koll på vad jag faktiskt inte la pengar på. Och att jag var ganska hård mot mig själv. Jag var nog snål. Att istället nu så kan jag gå på en restaurang och betala 4 000 kronor. Jag tänker inte på pengarna. Jag känner bara att gud vad god maten är och gud vad mycket jag njuter. Och det här är en enorm lättnad för mig. Vilket har gjort att jag har energi åt att hantera alla de här andra motgångarna som jag just berättade om att vi hamnar i. Att vi hela tiden behöver justera vår ekonomi. Vi hela tiden behöver justera vår plan. För ingenting är skrivet i sten. Då behöver jag ha energi. Jag behöver ta tillvara på mig själv. Jag behöver se till att jag mår bra. Så att jag kan orka driva det här framåt. Ja, nu när jag sitter här på bryggan i solen. Så funderar jag ju på vad var det som gjorde att vi hamnade här. Och för att summera det till er. Allt jag har sagt här idag, så skulle jag säga att en av de viktigaste bitarna är ekonomin. Att vi har haft bra koll på våra inkomster och våra utgifter. Vad vi har lagt våra pengar på. En annan sak som jag skulle säga är viktig är att vi har gjort det tillsammans, jag och Niklas. Vi har varit en enhet. Vi har haft gemensamt mål. Vi har haft gemensamma planer och vart vi vill. Det är inte en som har drivit och den andra har hakat på, utan vi båda har drivit tillsammans. Vi har också haft ett tydligt varför. Jag har haft en del tragedier i min familj och sett med egna ögon att livet kan ta slut imorgon. Så att för mig har det varit ett tydligt varför vi ska göra det här nu och varför vi inte ska vänta 10 år eller ens vänta veckor, utan nu vill jag göra, nu vill jag leva. Niklas har också sett motsvarande saker och det är inte alls säkert att vi kan bo på en segelbåt och leva vår dröm när vi är pensionärer, för vi vet inte. Ingen vet vad som händer imorgon. Så det är också en viktig sak att vi båda har haft ett tydligt varför och det har gett oss ett driv framåt till att genomföra de här sakerna. Vi har också varit duktiga med att sätta upp mål och många små delmål längs med vägen så att vi ser att vi är på rätt väg. Det har hjälpt oss. Vi kom på våran idé 2021 och 2024 så genomförde vi den. Och jag tror att tack vare att vi har satt upp delmål så har det hjälpt oss att komma dit vi är idag. Nu behöver jag ta tillvara på den här dagen. Solen skiner och ungarna vill ut och åka sparkcykel. Så jag hoppas att ni har fått ut någonting av det jag har berättat idag. Och ni får hemskt gärna skriva kommentarer och ställa frågor till oss, så lovar jag att svara så gott jag kan. Jag önskar er en superfin dag och ta hand om er. Ciao!